Tjenare och välkomna till en helt ny video. I dagens video så har mamma min kompis Ferry. Vi ska öppna mina squad battle rewards. Ferry, vad fick du i dina squad battle rewards? Nej. Jag kom silver 1. Jag körde lite nu på morgonen. Och det här är mitt lag jag kom nu med. Favoritspelare i laget är nog någon utav Felix. Han har gjort 16 mål på 27 matcher. Eller Martial, han har gjort 11 mål på 17 matcher. Så, men nu går vi in här. Division Rivals. Squad battles, jag kommer silver 1. Jag får ingen bra rewards då, men silver 2 till och med. Ja, inte så jävla nice. Ja, jag får lite coins lite. Ja, vi har 10k i klubben nästan. Sen kommer vi ha någon SBC. Butik, kom igen nu. Kan vi få någonting bra i första paket? Det är guldpaket, det är inget bra. Tack då, men kanske vi kan få något. En watermates kanske. Vi har ingen rör. Men det är bra för gulduppgradering. Som packar min första walkout till. Förresten. Jag packar en walkout till mitt förhandsgranskade paket. Jag har råd att köpa det nu, men jag vet inte om jag ska göra det eller inte. Ja, guldpaket premium. Nej, inte ens en rör här heller. Det är bra för gulduppgradering som sagt, men annars är det ganska klappkast. Nu får vi se, kan vi få någonting i sista paket? Guldpaket premium. Ett till. Nej, inte ens en rör på hela paketet. Det är väldigt klappkast. 3000 mynt in i klubben dock, det är bra. Det var det bästa vi packade av rör. 3000 mynt. Ferry står borta och garvar. Nej, det var ganska klappkast. Vi går in här, uppgradering. Så bygger vi någon sån här. Och ni får gärna kommentera, vad är det bästa ni har packat? Ferry, vad är det bästa ni har packat? Kan se 90, han packade igår. Det är helt sjukt. Vem är den bästa i slag då, Ferry? Han sålde, han köpte Bruno och sen köpte Pax för resten. Vad fick du? Lite borders, han fick inte ens en walkout. Och det där Kanté-paketet var FIFA points. Jag kan lägga in dem, eller köra av, jag tror inte vi har tydligt. Sådär, då kör vi. Kan vi få någonting bra ur det här? Vad tror du för det? Jag fick inte ens en rör på hela packen. Nej, ja, jo. Vill ni se min squad battle rewards? Nej, squad, vad heter det? Squad. Vill ni se mina rewards från Division Rivals, får ni prenumerera med notiser så ni inte missar den videon. Den kommer på torsdagen. När rewardsen är ute för det. Det är en kompis. Nej, inte min. Jag tänker upp han är på striker. Hoppas han gör mycket för mig. Yes. Ja, vi är klara med den här speciella. Ferry står pilla på min webcam. Ja, gulduppgradering. Kör vi. Sist. Ja, då blir jag glad. Vi siktar på en walkout. Jag tror att du får en walkout. Ja, jag hoppas också att jag får en walkout. Jag tror att du får en walkout. Jag känner på mig. Få sälja lite guldspelare. Nu kommer åka. Vad är det? Oh, watch the watch! Oh my god! Yes! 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 Så ja! Han är den sämsta watch the watchen. Men vad fan? Vart är Ronaldo?
Första Overwatchen. Så ja, någonting bra. Det där är sjukt. Det är två sällsynt spelare. Ja. Ja, vi köper det här hummelspaketet. Köp paket. Så ja. Se vad kostar han då. Släng upp han för 5,5. Jag vet, jag gick minus på det, men nu kan jag få till pack, så det är nice. Varför slängde jag inte upp? Det var ju ganska bra. 5,5. Vem listar på marknaden? Jag ska bara kolla vad de här kostar också. Isco kostar han. Ja, skit i. Jag slänger ner han här. Vi gick inte plus på packet, men... Vi har fått en... Nej. Så nu kör vi, kom igen. Kan det vara någonting bra här också? Det hade varit helt magiskt faktiskt. Vi har en border. Kan det vara någonting bra? Och vi har en Muriel. Eller Zapata. Jag säger alltid Muriel till Zapata. Ja, det här packet kommer vi inte köpa. Nej. Vi packar en Watch to Watch. Nu öppnar vi bara sillpaketen. Det är fett nice. Vi packar vår första Watch to Watch. Ja, men det går inte. Jag ska kolla om vi kan göra en till sån här gulduppgradering. Så ja, det där var så viktigt. Annars hade den här pack-öppningen varit ganska tråkig. Ja, fy fan vad det är. Rollen. Ja, lucka. Ja. Då hade jag hypat sönder. Vi kan se om vi kan göra en till. Nej, det är vanliga. Nej, det hade jag inte. Har jag låst? För jag vill ju en till. Ja, men inte modus kanske. Vi kan nog göra en till. Förresten, vill ni veta två bra mittbackar? Kondé och Ake. Alltså, Ake kommer jag ha kvar. Jag kommer aldrig ställa Ake. Jag kommer ha kvar den i klubben till slutet av spelet. För att han är så sjukt bra. Och det var han på förra fifet också. Yes, det där är viktigt. Jag redde upp den här packlocken, eller packåpningen lite. Everton. Den här SPC:n har jag gjort rätt många gånger alltså. Där är väl kemin klar, men den kan ju gå ner sig, vilket är bäst på att den inte gör. Så. Nu är den klar. Då kör vi, skicka in trupp. Gulduppgradering. Nu kör vi gulduppgradering. Hoppas vi får en Ronaldo Watch to Watch. Då kommer jag seriöst. Då ger jag bort 12 000 FIFA points. Nej, det gör jag inte. Det är inte värt. Det är Border. Och det är Sears. Ja, helt okej. Jäklar, han är ändå dyr. 4K. Ja, det var allt för den här videon. Glöm inte att like och prenumerera. Vi fick ändå en Watch to Watch, en Sears och sen köpte vi hummelspaketet. Ja. Vill ni se mig spela med det här? Jag har inte spelat den. Så får ni tumma upp den här videon.
och likea. Så syns vi nästa video. Tumme upp och likea. Syns vi nästa video. Hej då.